Ja, Jonas, vad säger du först och främst om gårdagens match mot Brynäs? Ja, men jag tycker vi styr och ställer där ute. Jag tycker väl att vi äger mycket puck, men kanske inte riktigt kommer till de heta målchanserna. Men vi tar 2 poäng och det är vi nöjda över. Kändes som att det var på något sätt en svårspelad match? Jo, men det var det. Jag tycker som sagt att vi har mycket puck och vi äger mycket puck och sådär. Men vi skapar inte riktigt de där heta chanserna, utan vi måste få mer puckar på mål och bli hetare framför mål för att få de där skitmålen. Härnäst väntar Leksand. Vad blir viktigast för er i den match? Nej, men det blir att vi får de puckarna djupt på deras backar och kan vrida och vända där nere och vinna vårt en mot en dueller. Sen som sagt lite bättre förra matchen. Få lite mer puckar på mål och få in de där skitmålen. Jag tror det blir nyckeln. Hur mycket har ni fokuserat på närkampsspel just framför mål sista tiden? Nej, men vi har fokuserat ganska mycket. Vi har pratat väldigt mycket om att få puckar på mål och ha trafik framför mål. För det är oftast där som sagt puckarna går in där eller det blir mål. Så det gäller att vi står framför mål och får dit puckarna på mål så vi får lite enkla mål och sådär. Det är det som gäller. Hur är känslan för egen del? Du har nyss skrivit ett nytt kontrakt. Hur påverkar det med positiva känslor och så? Nej, men det är väl skönt att veta att man är kvar i 2 år i Luleå. Sen tror jag inte det kommer bli så annorlunda hur jag spelar just nu. Utan det gäller att man är på tårna och man kan inte slappna av i den här branschen. För det är lätt att bli utbytt som jag sagt tidigare. Utan det gäller att man är påkopplad och gör sitt bästa varje dag och varje match. Ja, men det är som sagt det är skönt att få veta att man är kvar här i 2 år till i alla fall. Jag kan tänka mig att positiva känslor är bra nu i en sån här period när ni faktiskt har spelat CHL-matcher också. Så det har blivit 3 matcher i veckan och det är väl slitsamt i längden. Jo, men exakt. Men det är som normalt egentligen. Man brukar ofta spela 3 matcher i veckan. Men det är kul med matcher. Man spelar hellre matcher än tränar. Men självklart, när det är positivt när man har skrivit ny kontakt. Man får en liten boost i självförtroendet där också. Och att sportchefer och tränare vill ha kvar en. Så det är bara positivt.